Nu är det snart dags att fira jul igen. Det är en helg som innebär glädje och gemenskap för många människor. Samtidigt lever väldigt många människor i utsatthet på olika sätt. Det är kyrkans uppgift att hjälpa, att ge stöd, att ge kraft och nytt livsmod till alla som på olika sätt har det svårt. Samtidigt är det kyrkans uppgift att på ett särskilt sätt värna våra kristna bröder och systrar. Det har på ett sätt aldrig varit så svårt att vara kristen som idag. Runt om i världen förföljs kristna, dödas, torteras för sin tros och bekännelses skull. Det är vår uppgift att hjälpa. Människor tvingas på flykt. Staten diskriminerar. Man exkluderas från sina sociala sammanhang. Drabbas av hedersrelaterat våld från den egna familjen. Och begränsas i möjligheten att uppföra kyrkor. Det här är några exempel på människors utsatthet. Så vad gör då Svenska kyrkan? Ja, kyrkan stärker kristna lokalt, arbetar med att bygga relationer mellan religioner, både nationellt här hemma och internationellt. Allt för att på alla sätt motverka extremism och segregering. Svenska kyrkan slår larm när något händer och verkar ofta i det tysta. Snart är det jul igen. Jag hoppas att det blir en helg med glädje och gemenskap för dig. Men kanske också en påminnelse om hur viktig du är i arbetet för de mest utsatta. Barnet i krubban, själv utsatt, påminner oss om det som är vår kallelse.